Hon har släppt flera kokböcker och figurerat i mängder av tv-program. Tina Nordström, 50, är Mat-Tina med hela det svenska folket. Bland annat har hon under de senaste åren agerat programledare för både Hela Sverige bakar, ihop med skådespelaren Johan Östling, samt för Sveriges yngsta mästerkock. Dessutom stod hon som slutsegrare i Let's Dance 2008. Vi är som sagt mest vana att se henne i någon tv-studio eller i ett kök. Men under de senaste åren har hon presenterat sin nya hobby för sina Instagram-följare. Faktum är att Tina är lika bekväm på en badstrand som i ett kök. Årstid spelar ingen roll. Hon badar året runt och njuter verkligen av iskalla vinterbad. Jag älskar dessa bad, skriver hon på Instagram. På bilden poserar den kända stjärnkocken i en blå och vitrandig baddräkt och ett par svarta handskar. Den något avklädda bilden älskas av följarna. Vilken tuff brud som badar. Vilken fin baddräkt på en söt tjej, skriver en person. Och jag älskar din outfit. Så cool, uttrycker en annan. Sedan är det många som kommenterar att hon är modig, och kanske lite galen, som badar ute mitt under den kalla hösten. Snälla, är det inte kallt? Frågar en följare.